Framåt marsch! Gör halt! Framåt marsch! Helt av marsch! Höger om halt! Framåt marsch! Höger om marsch! Ja, vänster om halt! Framåt marsch! Höger om marsch! Höger om halt! Framåt marsch! Höger om marsch! Språng marsch! Vanlig marsch! Gör halt! Momentet slut! Lik. Bra tjejen! Lik. Lik. Bra. Lik. Belöna. Moment inkallning, ekipaget redo? Ja. Förare framåt marsch. Kalla in.